2006 köpte Carolina fastigheten i Backsjön med potatis i nuvarande tulpanvisningslandet. Andra dagen kommer det en svart Volvo på gården och Hasse stiger ut. Från där började en fantastisk kärlekshistorien. 2008 planterade en tusen tulpanlökar som blommade just före morsdagen i Sverige. Otroligt starka stam med stora röda blommor. Carolinas tulpanodlingsfamilj var jätteförvånad. Även de gula som blommade lite senare var otroligt stark. De plockade upp alla tulpaner, transporterades i bilen och sålde nästan alla inom tre dagar före morsdagen. Det var klart, Sverige är galen i tulpaner.